barer hela vägen ut till linjen. Du får ett par meter till, då kan man nå dig. Här kommer, nu svänger jag. Nu svänger jag. Kom här, kom hela vägen ut. Kom, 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 så han får jag här. En till. Då når de då, gör du med? Thank you.
Thank you.